Hamas och Israel skrev under fredsavtal alldeles nyligen. Vad tänker du kring det? Ja, det är oerhört positivt. Om det här förverkligas så vi faktiskt ser ett stopp på de fruktansvärda striderna och lidandet för civilbefolkningen i Gaza och att gisslan äntligen friges, den gisslan som har varit upphovet till hela den här konflikten från början, då är det någonting väldigt positivt och någonting som alla självfallet måste välkomna. Å andra sidan ska jag säga, utan att på något vis låta cynisk, att självfallet är det här första steget, det som nu har hänt, det här signade avtalet. Nästa steg är naturligtvis att se att det faktiskt förverkligas och omsätts i verkligheten. Men med det sagt, det är en mycket positiv nyhet den här dagen, torsdagen den 9 oktober när vi står och gör den här intervjun. Och sen får vi se naturligtvis hur utvecklingen blir framöver. Jag hoppas ju att vi efter avslutade stridigheter ska få se en ny fart i den så kallade tvåstatsprocessen med målet att etablera en stat för palestinier och en stat för israeler som kan leva i fred och samförstånd med varandra sida vid sida. Vilket har varit målet ända sedan det här slogs fast på 90-talet genom det så kallade Osloavtalet. Så förhoppningsvis så kan det här kanske ge en ny energi i den processen. Det återstår att se, men dagens besked är väldigt positivt. Hur ska Sverige och Israel återta sina relationer efter det här kriget som har varit? Jag säger hellre, hur ska EU, där Sverige är en del, som Sverige är medlem i, som är en del i den här processen. Hur ska EU och Israel hitta ett nytt samförstånd? Där vill jag påpeka att om det här verkligen, som vi nu ser, detta signade avtal leder till ett fredsslut, då kommer EU ha en väldigt viktig del att bistå med i den så kallade tvåstatslösningen. Väldigt mycket av uppbyggnadsarbetet och väldigt mycket av finansieringsfrågor kommer att vara en del som kommer att behöva diskuteras på högsta politiska nivå i den Europeiska unionen. Och det har stått klart redan från början, redan på hösten 23, bara några månader efter Hamas fruktansvärda attack mot Israel, så hade jag överläggningar med kollegor från Norden, Baltikum, från Beneluxländerna och från arabstaterna i Oslo. Och vid de överläggningarna så diskuterade vi faktiskt vad som skulle kunna bli fallet efter ett krigsslut. Och många av de här planerna och idéerna som finns står redo och rullas ut. Men när man då återupptar diplomatiska förbindelser med varandra, är det svårt att närma sig varandra genom eftersom subventioner och så har varit på tal? Ja, i och för sig så har vi haft diplomatiska förbindelser hela tiden. De har aldrig varit brutna, men de har ju varit ansträngda. Å andra sidan ska jag säga att när nu konflikten förhoppningsvis går mot ett avslut och stridigheterna kommer att ebba ut, så kommer det finnas väldigt mycket att ta tag i. Till exempel frågan om hur du ska etablera en tvåstatslösning med en stat för palestinier och en stat för israeler. Hur de här ska fungera i förhållande till varandra, vilka säkerhetsgarantier som omvärlden kan lämna för dem. Och också naturligtvis frågan om hur du bygger en ny fred i Mellanöstern så att vi för evigt kan få ett stopp på den här konflikten som kostar så otroligt många liv och som leder till så otroligt mycket utdraget lidande för alla. Det måste ändå vara den viktigaste och mest prioriterade uppgiften framöver. Men de ekonomiska förbindelserna mellan då Israel och EU, hur pass viktiga är de att de blomstrar och kommer igång igen? Jag tror inte att man ska sätta någon exakt siffra eller motsvarande på detta. Det viktigaste just nu är att fokusera på att avtalet som leder till fred och att gisslan släpps, att det nu förverkligas. Efter det finns det säkert en lång lista på grejer som man kan ta tag i, inklusive då att starta arbetet mot tvåstatslösningen. Men det viktigaste är att vi faktiskt ser att avtalet effektueras. Det är det som ligger närmast i tiden just nu. Saknar du politiken just idag? Nej, jag gör inte det. Jag tyckte att jag lämnade vid rätt tillfälle och jag har siktet inställt på att göra andra saker bortom politiken i arbetslivet. Där jag hoppas att mina erfarenheter och kunskaper ska kunna komma till rätt. Även när det är stora händelser som detta just idag? Ja, å andra sidan så ska man komma ihåg att jag har varit ansvarig för många stora processer under min tid som statsråd, både som utrikesminister och även i tidigare regeringar. Och jag kände själv att det var färdigt att kliva av det. Nu får andra göra det här jobbet och så ska jag fokusera på att göra andra saker på arbetsmarknaden.